En patrull har gjort ett stopp på en bil här och där man misstänker föraren för rattfylleri då genom att intagit droger. Och då har man fått beslut om en husrannsakan efter narkotika i bilen då. Och då är det tänkt att jag ska göra den husrannsakan och till hjälp då har jag Nero som är en av mina tjänstehundar då som har utbildat på narkotika. Varken Nero eller Roger kunde hitta någon narkotika i bilen och bilen får stå kvar tills vidare. Föraren som inte har något körkort kommer kollas upp om han tidigare dömts för olovlig körning. Och då kan polisen beslagta bilen enligt trafikbrottslagen. Är han dömd för ett antal här nu så kommer jag ta kontakt med vår vakthavande befäl igen. För då har vi möjlighet att ta bilen i beslag. Har han inte så många så ja, då kommer vi förmodligen omhänderta hans nycklar istället. Och så får han ha med sig någon som har körkort och hämta ut bilen. Eller nycklarna rättare sagt, bilen kommer stå kvar. Efter en händelserik start på kvällen var det dags att dra vidare mot entrén vid Eksjö stadsfest. Där Roger under hela kvällen hade sin utgångspunkt. Att synas bland allmänheten och förhindra bråk är två mycket viktiga uppgifter som polisen har under stadsfesten. Grunden är att vi ska vara synliga och stävja bråk, fylleri. I första hand då. Och det är ju direktförverka som vi kallar det. Det är ju att vi tar om hand alkoholen för ungdomar som går och dricker eller vem som helst egentligen. För ju mindre alkohol, ju mindre bråk. För det är ju tanken med att vi ska vara så synliga. Det är ju att förhindra misshandlar då så att vi håller nere vår misshandelsstatistik. Det är ju ett av våra stora mål. Och sen är det givetvis att förhindra ungdomsfylleriet. De ungdomarna som är underåriga, som vi omhändertar och som fällarna ska hämta, kommer vi ta med till polisstationen. Där då fältarna från den kommunen där barnet är hemmahörande kommer finnas med och sitta med och vänta in till fällarna kommer hämta det. Så det blir en direkt kontakt med fältarna direkt, vilket jag tycker är jättebra. En sån här stor fest med så här mycket folk. Så gör det ju att det är en familjefest, för då är ju publiken är ju uppblandad. Och det i sin tur gör ju ett lugn. Det är ju jättemycket vuxna på stan som gör att det är... Det är därför jag tror att Eksjö stadsfest hit i dag, så det är en lugn och trevlig familjefest.